Härligt hörni. Jag tror att Gud vill uppmuntra er ikväll i att använda den profetiska gåvan ni har fått i er förbönstjänst och även i vardagen. Jag tror också att Gud vill fördjupa flera av oss i vad det innebär att vara profetisk och att leva i det profetiska. Och sen tror jag också en viktig sak ikväll kommer handla om urskiljning av det profetiska. Alltså att pröva det profetiska. Och där tänker jag att det Gud vill göra med oss ikväll, det är att slipa oss. Så att vi blir ännu mer skarpa. Ännu mer tydliga. Och kan lära oss att skilja vad som är oss själva och vad som är Gud. Helt enkelt. Både när vi själva får ett profetiskt ord till någon annan, men också när vi själva, tänkte jag säga, blir utsatta för något profetiskt. Så jag har gjort en litet upplägg på det jag tänkte gå igenom ikväll. Jag har dragit ut några av de här, ni kan ju skicka runt den. Och på det här pappret så finns inte vad jag har tänkt säga med. Bara rubrikerna. Så det är ingenting som jag tänkt att ni ska sitta och titta på som ska ta fokus från det jag tänkt säga, utan det är egentligen bara rubrikerna. Och sen har jag skrivit upp alla bibelord jag har tänkt att beröra. Så att är det så att jag går lite snabbt igenom några av dem, vilket jag fått höra att jag gör ibland, då kan ni gå tillbaka och läsa igenom de här bibelorden, för de står under varje rubrik kan man säga. Och så får vi se hur mycket vi hinner med. Jag tänker att vi ska inte hålla på tills någon trillar ut genom ett fönster, så vi måste väcka upp den till liv som det blev för Paulus där i Apostlagärningarna 20, att han höll på hela natten. Så. Men han hade ju inte vett heller. Han hade väckt upp den där killen till livet, gick han ju upp och fortsatte undervisa ända till gryningen. Så att det var det som det är. Men på det här pappret så det finns tre delar i det jag har tänkt att vi ska ta upp. Och det första är lite allmänt om det profetiska. Olika nivåer av det profetiska i Nya Testamentet. Profeten i Bibeln. Hur Gud talar, profetia i nya förbundets ljus och principen om kärnbudskap som jag tror är väldigt viktigt att förstå när man lever i det profetiska. Så den kommer vi in på, jag kommer förklara mer vad det handlar om. Den andra delen handlar om prövning av profetia. Vilka är det som ska pröva? Och sen har jag en del där jag vill ta upp skillnaden mellan själ och ande. Vad är skillnaden mellan min själ och min ande? Och 9 test för att pröva profetia, 9 kriterier. Och sen om vi hinner med då del C eller sista delen, ett profetiskt liv eller och en profetisk församling. 7 principer eller 7 vanor för en profetisk livsstil och vad är viktigt för att vara en profetisk församling. Så det är tanken och det här kanske känns mycket, men vi får se hur mycket vi hinner och sen så blir det bra. Här har jag till papper om det är någon som, om det inte räckte till alla här, så jag ville bara ha kvar och läsa upp dig. Ja. Varsågod. Så. Nej, men jag behöver inte det där. Det där är bara rubrikerna. Innehållet har jag... Ja, det är ju så här att jag fick ju frågan någon gång i september eller kanske till och med ännu tidigare om att hålla det här den sista september förra året. Så jag sa det till några här. Då fastade jag och bad för det här. Så att jag, det har jag inte gjort till nu. Jag tänker att det får gillas. Det jag gjorde då får gillas tills idag. Så det är förberett för länge sedan. Men som sagt, det kommer handla om det profetiska. Och jag själv, jag vill bara börja säga det. Jag påstår inte att jag är någon profet på något sätt. Men jag har en del erfarenhet av det profetiska. Både av att ha blivit profeterad över. Både har fått profetior som jag inte tror var från Gud. Och många gånger har fått profetior som verkligen har träffat rakt in. Alltså klockrena saker som ingen skulle ha kunnat. Alltså detaljrika profetior som verkligen har träffat mig. Och även en viss erfarenhet av att ge profetiska ord. Framförallt så tror jag att det profetiska i mitt liv är knutet till min lärargåva och att förkunna. Jag tror att det finns en profetisk ådra i det. Inte för att upphäva mig själv här nu, men det är så det fungerar för mig. Jag tror att det kan funka olika för olika personer. Men det profetiska har alltid fascinerat mig, kan jag säga. Och det är någonting som jag ber om ofta att få mer av i mitt liv. Att få bli skarpare i. Att få liksom kliva in mer i.
Och i vissa perioder i mitt liv, ofta i samband med fasta faktiskt, så har jag sett en skärpning av det, att det liksom blir tydligare, det blir klarare. Orden kommer liksom mer precis till människor och så. Så det är lite grann bara om min erfarenhet av det profetiska. Jag tänkte vi skulle börja med skillnaden mellan några olika nivåer av profetia. Eller några olika nivåer av det profetiska i Nya Testamentet. Och jag tycker mig se tre nivåer av profetia i Nya Testamentet. Den första nivån, det är det jag kallar för det profetiska som alla kristna har. Och ett bibelord på det är 1 Korintherbrevet 14 och 31. Där säger Paulus, ni kan alla profetera. En ni sänder så att alla blir uppbyggda och alla får någonting. Så ni kan alla profetera. Och ett annat bibelord är Johannes 10, vers 27, där Jesus säger att mina får känner igen min röst. Jag är helt övertygad om att alla på nytt födda kristna hör Gud. Punkt. När en bebis föds så har den, om det inte är något fel på den, men det finns inga liksom missbildade bebisar andligt sett i Guds rike, utan då blir alla perfekta. Men rent biologiskt så har ju varje bebis två öron. Och redan från att den kommer ut, redan innan till och med, man har gjort studier och visar att barn ofta kan börja gilla den musikstil som föräldrarna lyssnar på när man låg i magen, vilket är ganska roligt att man känner igen det på något sätt. Men du hör, va? För du har öron. Sen kan du inte språket från början. Du bara, ba, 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 ga, ga, ga. Du försöker härma allting. Det måste du lära dig, men du hör. Och så tror jag att det är en bra bild när det gäller det profetiska och vårt liv med Gud också. Från den stund du blir född på nytt så har du andliga öron. Från den stund du blir född på nytt så hör du Gud. Nu gäller det bara att lära sig känna igen språket. Det gäller att lära sig känna igen hur han talar. Okej? Okay? Så jag är övertygad om att det finns en nivå av det profetiska som alla kristna har. Och som vi ska uppmuntra. När vi profeterar över människor är det inte för att vi ska tala om för dem vad Gud säger till dem. Utan det är för det mesta att bekräfta det de har hört redan från Gud. Men kanske är osäkra på. Hänger ni med på det? Och det är en jätteviktig princip. Som profet i Nya Testamentet så är man inte tänkt att gå in och ta Guds plats i människors liv. Utan man är tänkt att bekräfta det de redan har hört. Och vi bör uppmuntra människor att själva höra från Gud i första hand. Om ni träffar på människor som alltid ska ha ett ord. Om ni råkar ha en lite stark profetisk gåva så kommer ni råka ut för att människor kommer fram till. Kan du ge mig ett ord? Kan du ge mig ett ord? Lär er att avvisa det på ett snällt och schysst sätt. Därför att ni gör de människorna en björntjänst om ni hela tiden ger dem ett ord. Låt Gud bestämma när de ska få ett ord. För om du har en profetisk gåva och du börjar söka någonting så är det väldigt troligt att det dyker upp någonting. Men det är inte tänkt att du ska bli någon serveringsmaskin för människor som är för lata för att fråga Gud själva. Liksom. Så att hjälp människor, tänkte säga, tvinga in dem i en egen relation till Gud. För de kan höra. Okej, det var den första nivån. Det profetiska som alla kristna har. Den andra nivån är den profetiska gåvan. Första Korinthierbrevet 12 och vers 10 bland annat talar Paulus om att det finns en profetisk gåva. Och han säger också att alla har inte den här gåvan längre fram. Så att det finns en profetisk gåva. Och då tänker jag att det är människor som har liksom fått en speciell gåva att fungera i det profetiska. Det är kanske lite mer specifikt än det här allmänna profetiska som vi alla har. Hänger ni med på det? Så det är liksom en nivå till. Exakt vart gränsen går mellan det här, då vet inte jag. Och det säger inte Bibeln heller. Och jag tror att det är onödigt att göra någon exakt gräns. Men vi kan se att de finns, de här olika nivåerna. Och sen den sista nivån, det är profettjänsten. Och profettjänsten, en del tänker att det dog ut egentligen med Gamla Testamentet och apostlarna, men det talas ju faktiskt i Efesierbrevet 4, vers 11-12 bland annat om att han gjorde några till profeter. Bland annat, det var pastorer eller herdar och evangelister och apostlar och lärare. Och så finns profeten med där. Så att, och vi läser också i Apostlagärningarna om profeten Agabos till exempel. Och om andra människor med profetisk gåva som inte är namngädda alla gånger. Så det finns några ställen i Apostlagärningarna där vi faktiskt läser om att det finns profeter även i Nya Testamentet. Och det är den profetiska tjänsten.
Och den profetiska tjänsten tänker jag har en undervisande funktion. För Paulus säger att om alla de här tjänstegåvorna, att deras uppgift är att utrusta och skickliggöra de heliga. Och vad är då profetens uppgift? Jo, det är att skickliggöra hela Guds folk i att höra Gud. I att fungera profetiskt. På samma sätt som evangelistens tjänst i första hand inte att evangelisera själv, utan att peppa och utrusta andra till att, hela församlingen till att evangelisera. Sen såklart, om du ska göra det måste du ju fungera i dig själv också. För du kan inte leda det du inte själv leder, va? Men det är den profetiska tjänsten. Och jag tror också att det kan finnas vissa profeter som har en profettjänst som kanske är att inte bara tala till individer utan till församlingar, kanske till och med till nationer och sådana saker. Helt enkelt. Men där är lite grund bara. Det finns olika typer av profetisk, alltså hur det profetiska manifesteras i Nya testamentet. Det var den första punkten. Det andra jag vill ta upp här, det är lite grann om profeten i Bibeln. Och mycket utifrån Gamla testamentet faktiskt, därför att det är där vi läser mest om profeterna. Och jag lyfter upp det, inte för att jag tänker att alla vi här är profeter och har profettjänst, men därför att det finns någonting i profetens tjänst som jag tror är viktigt att känna till när man vill hålla på med det profetiska. Alltså om man ska åt det profetiska så kan det vara viktigt att känna till, vad är det för kännetecken? En tvättäkta, renodlad profet, hur är den? Och då kan man liksom sikta på det, och då tror jag att det profetiska kanske kan öka i ens liv. Och en sak som är väldigt tydlig med profeterna i Gamla testamentet, det är att de är Guds vänner. Profeterna är Guds vänner. Profeten är den som har tillgång till Guds rådslag, för att använda orden i Jeremia 23 och 18. Där är just liksom distinktionen som Jeremia drar upp mot de falska profeterna. De har inte suttit med vid bordet med Gud och hört honom tala, så att säga. Det är ju ett bildligt begrepp såklart, men att sitta på rådslag, det är ju stort som att, det är som att du sitter egentligen i något sammanträde och så sitter ordföranden där och så massa människor runt omkring. Och Jeremia använder den här bilden att sitta vid Guds rådslag, att vara liksom i den inre kretsen tillsammans med Gud, va? I Amos 3 och 7 tänkte jag att vi skulle läsa faktiskt. Då står det så här: för Herren gör ingenting utan att uppenbara sin hemlighet för sina tjänare, profeterna. Alltså, profeterna är Guds vänner. Gud avslöjar sina hemligheter för dem, för att de är hans vänner. En annan sak som kännetecknar profeterna, det är att de tar Gud seriöst. De tar Gud mer seriöst än människor, och det är en viktig poäng. Profeterna tar Gud mer seriöst än de tar människors åsikter. De har en passion för Gud och Guds ära. En profet drivs av att Gud ska få bli förhärligad. En passion för Gud och hans ära. Och det är det här som gör att profeterna kan tåla hån och smälek från människor. För det ser vi gång på gång i Gamla testamentet, att de fick utstå ganska mycket. Men de var inte rädda att tala ut det de fick från Gud ändå. Och profetens, på något sätt, en del av hans jobb, eller hennes jobb, var på något sätt att skaka om människor och liksom, hörni, vakna upp. Gud är mer verklig än den här världen. Hänger ni med på det? Ni blir blinda av allting som pågår i den här världen, av att samla pengar, av att liksom sko er själva och att allt möjligt. Vakna upp, Gud, Guds verklighet är mycket verkligare. Det är mycket större, det är mycket viktigare, det är mycket bättre. Det kan vi se liksom hos alla profeterna. Och de kallar därför alltid folket tillbaka till Gud. Alltså det finns alltid ett stråk av omvändelse hos profeterna. Vänd till Gud. Vänd tillbaka till Gud. Kom till Gud. Och de längtar efter Guds härlighet. Längtar efter Guds närvaro.
För en profet är Gud viktigare än någonting annat. Och det här tänker jag vore fantastiskt om det fick prägla vår församling också. Tycker ni inte? Att det fick bli en sån längtan och sånt sug efter Guds närvaro, Guds härlighet. Va? Så att det är den passionen som driver oss. Liksom. Då kanske vi inte kommer bara till möten för att liksom bedöma predikan och bedöma lovsången. Och så här, utan då, kanske vi, alltså då är det är Gud som är i fokus. Liksom. En tredje sak när det gäller profeterna, det är att jag skriver så här, de känner Guds känslor på ett sätt. De känner Guds hjärta. De hör Guds tankar till en del för specifika situationer. Alltså profeterna är inga... Det är inte såna här som systematiskt sätter upp det här vi tror på. Bam, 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 bam. Utan profeten är den här liksom vulkanen, tänkte jag säga, som i specifika situationer bara, det är det här Gud säger till idag. Hänger ni med? Liksom profeten reagerar med Guds känslor, med Guds hjärta, med Guds tankar för en specifik situation. Oftast i Gamla testamentet när något är fel och behöver rättas till, så reagerar profeten på det och talar ut. Alltså profeten är mer en sån här som ropar ut någonting än lugnt och sansat bara liksom, nu säger jag inte att vi ska bli sådana allihop, utan, men det finns någonting i det här med att känna Guds känslor, va? De är inte alltid liksom de här lugnaste personerna och så, va? Och jag vill säga det därför att jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att vi förstår en sak om det inte ska gå fel. Och det är att det profetiska bestämmer inte läror. Utan det profetiska, det handlar om vad Gud talar till specifika situationer. Till specifika människor i specifika tidpunkter. Hänger ni med på det? Alltid när profeterna, när profeter har uppstått och de sätter läror och så bildas det rörelser av det, då skulle jag säga att då blir det fel. Det är det som har hänt när Jehovas vittnen har startat, det är det som har hänt när mormonerna har startat, det är det som har hänt när vissa andra rörelser har startat. Där det finns en profet som har liksom fått en uppenbarelse om att så här är det. Och så blir det en lära. Till exempel för Jehovas vittnen så är det en uppenbarelse som man har fått att Jesus skulle komma tillbaka 1914 och så gjorde han inte det. Och då ändrar man sig och sa att nej, men uppenbarelsen gällde att han börjar regera som kung andligen i himlen 1914. Och så bekräftar man det med att första världskriget bröt ut då, för då tänker man att ja, djävulen blev nedslängd på jorden eller något sånt där. Nu citerar mig inte på det, för jag är inte helt hundra på att jag säger det korrekt. Men det är liksom när profetiska och profeter och profetiska budskap blir liksom grunden för nya läror, då är vi på fel väg. Så det profetiska är inte tänkt för att du och jag ska bestämma vad vi tror på. Eller vad någon annan ska tro på. Utan det är Guds ord till specifika situationer. Och på det sättet är det profetiska temporärt. Det är inte permanent. Det profetiska har ett bäst före datum. Det är någonting fräscht, va? Någonting till i nuet. Och det fjärde och sista jag vill säga om profeten i Bibeln, det är att profeten är både en kanal från Gud och en förebedjare inför Gud. Alltså profeten i Bibeln står som en kanal och talar Guds ord till folket. Men han är också en som talar för människorna inför Gud. Alltså i det profetiska tjänsten så finns det ett förebedjaransvar. Och det här kan vi se i Mose liv. Mose var ju den stora profeten i Gamla testamentet. Han talar Guds ord. Och han fick ju faktiskt det specialuppdraget att sätta vissa läror också. Det är liksom ett undantag. Det är inget vi ska leva idag, för nu har vi fått Bibeln redan. Men han talar ju ut, va. Men sen ser vi också att när Gud blev arg på folket och ville utrota dem allihop och börja om med Mose, då ställer sig Mose mitt i gapet som en Kristusfigur och bara, nej du Gud. Liksom. Nu ber jag för folket och Gud ändrar sig liksom. Så det finns något i det profetiska att vara en förebedjare och en kanal. Och vi kan ofta se att profeterna, de är nästan lika frimodiga mot Gud som de är mot människor. Gud, du har sagt så här. Nu ska du hålla ditt ord. Våga inte göra något annat liksom. Det är lite grann av profetens, den här liksom brutala ärligheten som ofta finns hos profeter. Det är inget tillborstat eller liksom där, va, utan det kommer ofta ganska så
det här hos de som har en profettjänst. Ja, klarspråk. Var maten inget god så säger de det om någon frågar. Liksom. Yes, hur talar då Gud? Och det här tänker jag bli mycket repetition för många av er, så vi ska inte gå in superdjup på det. Men jag har några sätt som Gud talar på. Gud talar genom bibelord. Det är ett sätt som Gud ofta ger profetiska grejer till mig. Och det tror jag har att göra med att jag i första hand är lärare. Gud ger mig bibelord. Tala genom Bibeln. När jag läser Bibeln, tala specifikt till mig eller till andra genom det jag läser. Och när jag står och ber för människor så kan det ofta vara så att det kommer bibelord. Så då ber jag ut dem. Liksom, eller säger det till dem. Så det är ett sätt som Gud talar. Ett annat sätt som Gud talar, det är genom bilder och syner. Så visuellt. Och skillnaden man brukar säga mellan bilder och syner är att bilder är inre saker och syner är yttre. Får du en syn, då ser du någonting för, liksom för dina fysiska ögon. Så här va. Medan en bild, det är något mer en inre sak som målas upp för. Gud talar för det tredje genom intryck. Och vad är ett intryck? Jo, det är på något sätt en känsla som säger dig något. Förstår ni vad jag menar då? Du kan få ett intryck av att en person mår dåligt till exempel. Du kan få ett intryck av att det kan vara så här. Och då, det luriga med intryck är att du måste själv sätta ord på det. Och det är där som det kan bli fel ibland också. Vilket vi måste vara medvetna om. Intrycket kan vara rätt, men när vi sätter ord på det så kanske vi sätter helt fel ord på det. Så att människan inte fattar vad vi menar eller sådär. Men intryck, det tycker jag också är ganska vanligt. Jag har aldrig sett en syn för övrigt. Däremot inre bilder tycker jag att jag får rätt ofta när jag ber. Speciellt när jag ber för folk. Alltså det är helt övernaturligt. Alltså det är som att du går och så bara ser du. Min pappa var med om det en gång när han låg i sängen och så vaknade han och så såg han som i luften ovanför när han låg i sängen. Så var det som att den slets upp och så såg han som ett lamm. Så här. Och så stängdes det igen liksom. Och det såg han på något sätt med sina fysiska ögon. Sen försvann det. Så det är det man, alltså det är rent tekniskt man brukar skilja på det så bara. Så det är det intryck. Och sen har vi nummer fyra, direkta meningar och ord. Det här tycker jag är mest spännande. Och jag har varit med om det efter gången när jag har fastat längre perioder eller när jag är kring andra människor som har profetisk tjänst. Då, helt plötsligt, när jag ber för folk så brukar det komma, och då kan det vara bara en mening så här, och jag kommer liksom inte förbi den när jag ber, och den är klockan är liksom klar. Det går liksom, den är färdigformulerad. Det är inte jag nu som ska sätta ord på det jag tycker att Gud säger, utan puff så här. En gång hände det när jag var på en New Age-mässa i Stockholm, i Solna. Så var vi där och så var det en annan pastor där som jag vet är ganska profetisk. Och så bad vi för massa människor och så satt jag och bad för en tjej. Och när jag bad för henne så kom det hela tiden till mig så här. Jag vill vara den pappa som du aldrig haft. Att Gud sa det. Den meningen tydligt liksom. Jag var lite feg så här så jag slutade faktiskt att be. Så började jag fråga, hur liksom, har du någon pappa eller så? Jag började liksom lite luska där, för jag var ganska ny på det här då. Men det visade sig att hon, det var liksom där det satt va. Så när jag sa det här, att jag upplever faktiskt att Gud säger att han vill vara den pappa som du är. Så bara hon bröt ihop liksom. Och jag har varit med om det flera gånger tidigare. Ibland kan man stå och be och så ber man och så ber man och så ber man. Och så ber man sina egna ord och det kanske är lite bilder och det är lite halvprofetiskt sådär. Och så kommer en sån här mening och så känner man att man står och prövar den ett tag. Det händer ingenting, man ber på allt annat. Och så när man säger den, då bara personen, liksom, det var precis det som den behövde höra. Och det har varit med om så många gånger. Att när du får sådana där så säg det liksom. För det är det som är nyckeln då. Den formuleringen som Gud ger dig. Och det är ingenting jag vandrar i regelbundet. Det är som sagt efter faste perioder. Eller när jag råkar vara närheten av människor med en stark profetisk smörjelse. Då är det som att jag får del i, det kopplas på lite starkare för mig också. Och sen nummer fem, den sista jag vill ta upp här, det finns mer också. Men det är genom frid och ofrid. En klassisk sak. Jag brukar likna det vid ett inre trafikljus. Tänk dig att du i din ande har ett trafikljus. Det är rött, gult och grönt. Och så när du ber över någonting eller du ska fatta ett beslut eller du så här, så kan du så här, okej, vad är det för färg nu? Är det rött? Nej. Och rött betyder stanna. Gå inte på det. Det är fel. Om det var någon som missförstod det. Och är det
grönt så är det ju, ja men kör på, det är frid. Det känns rätt. Och jag skulle vilja lägga till där, när det är frid i din ande, då känner du det på alla nivåer av din varelse. Det tror jag är nyckeln till att förstå vad det här med att känna frid i sin ande är. Därför att i din själ, den kan vara, alltså du kan ha frid i anden fast själen är totalt berg- och dalbana, va? Men när du känner på alla nivåer, då är det väldigt tydligt grönt ljus, va? Om det finns något som gnager, alltså det rationella kanske säger att det är helt okej, och allting annat säger att det är helt okej, och det är inte rakt emot Bibeln och sånt där. Men så har du en liten gnagande känsla, då skulle jag säga att då har du gult ljus. Och gult ljus betyder vänta. Alltså gör ingenting. Det kommer slå om till grönt eller rött om du fortsätter be. För det är det trafikljus gör. De stannar inte på gult för alltid. Men så länge det är gult så är det samma som stopp i stort sett. Du väntar. Du kör inte på gult. För tänk om det slår om till rött. Yes, det är lite grann om hur Gud kan tala på lite olika sätt till oss. Och i allt det här så gäller ju att lära sig att känna igen Gud själv. Att känna igen hans röst. I första Samuelsboken kapitel 3. Och det är ett kapitel som ni kan läsa sen om ni vill, för det är så mycket om det profetiska. Det är när profeten Samuel blir kallad av Gud. I vers 7 där så står det så här: Samuel kände inte Herren än, och Herrens ord hade ännu inte blivit uppenbarat för honom. Och det var därför han inte kände igen Gud när han talade. Gud talade, han hörde rösten, han hade öronen, men han kände inte igen språket, han kände inte igen Gud. Därför att han kände inte Herren än, och han hade ännu inte tagit till sig Herrens ord. Så där har ni två saker direkt, va? Att kunna känna igen det profetiska, att känna igen när Gud talar, det kommer ner till att känna Gud själv och att vara rotad i hans ord. Jag träffade en profet från Etiopien en gång här i kyrkan, och han hade ett sådär klockrent bara padam budskap rakt in i mitt liv. Han hade ju aldrig sett mig förut, och så bara: du där. Och jag tänkte först, det är bara för att jag är den enda vita personen i hela kyrkan nu. Men så kom fram och så började han att profetera liksom. Och det var liksom klockrena saker. Han hade inte kunnat veta någonting. Så satt jag och fikade med honom sen och sa jag: vilket råd skulle du ge till en person som vill liksom leva i det profetiska? Och det kom på en gång svaret: läs Nya Testamentet. Läs Bibeln. Liksom rota dig. Genomsyra dig. Marinera dig själv i Guds ord. Därför att när du är hemma i Guds ord, i det skrivna ordet, då har du lärt dig Guds vokabulär. Ni vet ju själv, om ni känner en person och så kommer någon annan och säger: den här personen sa så här. Då kan jag ju säga så här: ja, men det skulle den personen kunna ha sagt. Eller: nej, men det tror jag aldrig att den hade sagt. Eller hur? På samma sätt, om du känner Gud, om du är hemmastadd i hans ord, när det kommer ett profetiskt budskap, en första prövning kan ju då vara: ja, det där skulle Gud ha kunnat sagt. Eller: det där tror jag absolut inte Gud har sagt. För sån är inte Gud. Hänger ni med? Det är liksom en första nivå där. Så att lära sig känna igen Gud, det är en av de första sakerna här. Nu vill jag hoppa till, ni får säga till om det går för snabbt fram, och ställ frågor, kommentera om ni vill. Och säg till när ni vill ha en till kaffepaus. Ja, bra. Vi kör, ja, det här i alla fall. Jag skulle vilja säga lite grann om det profetiska i Nya Förbundet, eller i Nya Förbundets ljus. Och det jag vill säga där, det är att vi lever efter Jesu död och uppståndelse. Enligt Lukas 4 och 19 så lever vi nu i nådens tid, i nådens år. Och det här betyder att domen är uppskjuten. Den är inte borttagen, men den är uppskjuten. Alltså när man läser Gamla Testamentet, då ser man det här med Guds dom och Guds frälsning. Det sker samtidigt. Det sker, hänger ni med? Det är både dom och frälsning. Hela tiden. När vi kommer in i tiden efter Jesu död och uppståndelse, fram tills Jesus kommer tillbaka igen, så lever vi i nådens år, nådens tid. Och det betyder att Gud skjuter upp domen tills Jesus kommer tillbaka. Det betyder inte att Gud inte dömer eller att det aldrig kommer ske en dom. Men vi lever i uppskovets tid, som Paulus kallar det. Alltså, idag, en person i profetisk tjänst eller profetisk gåva idag måste förstå att den står under Nya Förbundet.
Du är inte satt att döma och fördöma. Utan du lever i nådens tid. På grund av Jesu död och uppståndelse så är det som att Gud sträcker ut sin nåd över alla människor på det sättet att han inte faktiskt, jag menar, han skickar inga blixtar i huvudet på folk längre när de gör för mycket fel. Han gör inte sådana saker som han ibland gjorde i Gamla testamentet. Däremot i Uppenbarelseboken, när Jesus kommer tillbaka, då är vi tillbaka till det här att det blir både dom och frälsning för de som faktiskt har trott på honom. Va? Men vi lever i en tid av där domen är uppskjuten. Däremot så lever vi i en tid där det ska vara balans mellan nåd och sanning. Jesus kom att vara full av nåd och sanning. Johannes evangeliet 1 och 16 och framåt. Jesus var full av nåd och sanning. Och det tror jag är en balans som vi behöver ta till oss på alla områden i det kristna livet. Nåd och sanning. Nåd utan sanning, det blir urvattnat och platt. Och det leder inte till frihet. Därför att det är sanningen som befriar oss. Det är inte nåden som befriar oss. Snälla, låt oss få det rätt. Nåden gör en hel massa andra fantastiska saker. Men det är sanningen som befriar oss. Om jag inte vill höra sanningen, då kommer jag leva i fångenskap. Och på samma sätt, sanning utan nåd blir också farligt. För då är det väldigt lätt att det blir fördömelse istället. Nåd handlar ju om att allt det här som Gud vill göra i ditt liv och allt det som han vill att du ska leva i, det är det han som vill göra i dig. Det är ju nåd. Nåd, att leva i nåd och att leva i tro är ju synonym på det sättet att här handlar det om att tro på att det är Gud som ska göra det i mig. Va? Så vi behöver sanning med nåd, för annars blir det hopplöst. Och vi behöver sanning, och vi behöver nåd med sanning så att det blir verkligen befriande. En annan sak jag vill säga om profetia i det nya förbundet, det är att det är ett uttryck för Guds aktiva kärlek. Alla gåvor är ett uttryck för Guds aktiva kärlek i våra liv. Och så också det profetiska. Om ni har en bibel, kan ni slå upp första Korinthierbrevet, kapitel 13, kärlekskapitlet, bröllopskapitlet. Som på alla bröllop är totalt taget ur sitt sammanhang, men det gör ingenting för det är väldigt fint ändå. Men det handlar ju faktiskt om kärlek i förhållande till andlig tjänst och andliga gåvor. Och inte kärlek egentligen i förhållande till ett äktenskap. Men det går ju in i det också, så att det är ju fint. Om ni tittar i sista versen i första Korinthierbrevet 13, alltså 13 och 13. Om ni lägger undan Bibeln nu, vad står det där nu? Titta inte. Vad sa du? Störst av allt är kärleken. Fel. Vad står det egentligen om ni tittar i era biblar? Ja, så nu består tro på kärlek. Men sen då? Och störst av dem är kärleken. Oftast så felciterar det här. Därför att det är det som skrivs på väggar och allt möjligt. På störst av allt är kärleken. Men det är faktiskt inte ett bibelcitat. Gud är större än kärleken. Och han är mer än kärlek. Störst av de här tre är kärleken. Tro, hopp och kärlek. Och sen fortsätter det. Tänk inte på att det är en kapitelindelning. Fortsätt läs. Vad står det i första versen i kapitel 14? Sträva efter kärleken. Ja. Har du 15? Folkbibeln 15. Ja, den är bättre översatt. Läs hela versen. Sträva efter kärleken, men var också ivriga att få de andliga gåvorna. Framför allt profetia. Precis, okej. Okay. Så, lyssna här nu. Kärleken. Paulus har just lagt ut kärleken. Det är det största av de här sakerna, va? Och så säger han så här: så sträva efter kärleken, men var ivriga, och vissa engelska översättningar, var allt mer ivriga efter att söka de andliga gåvorna, framförallt profetians gåva. Och sen om du läser vers 3 också, vad står det där? Men den som profeterar talar till människor och ger utbyggelse, uppmuntran och tröst. Yes. Så den som profeterar, den som fungerar i de andliga gåvorna, uttrycker Guds kärlek till människor genom uppmuntran, uppbyggelse och tröst. Kärlek som ett substantiv är värdelöst. Kärlek ska vara ett verb. Det ska uttryckas på något sätt. Det ska vara konkret. Eller hur? Jag menar, vad hjälper att någon säger att de älskar dig? Man vill ju att de visar det, va? Så vi har kärleken, den är störst av allt de här. Men det Paulus direkt går vidare till, det är att den här kärleken ska uttryckas genom de andliga gåvorna. Därför att med de andliga gåvorna tjänar vi andra människor.
Och när vi tjänar andra människor, då älskar vi. Eller hur? Så det profetiska är ett uttryck för Guds aktiva kärlek i oss. Och nu vill jag ställa en fråga. Om ni har känt någon gång så här, att ni bara fylls av kärlek till någon, eller medlidande, eller ni skulle bara vilja gå fram och krama om den, eller be för dem, eller säga något uppmuntrande till någon gång. Har ni känt så? Grattis, det där är Gud. För du är inte så snäll i dig själv. Lite skojigt, ja, ibland kanske. Men hänger ni med? Alltså när du får den här att det liksom bubblar upp, oh, jag vill bara uppmuntra den här personen, då följer du precis de här stegen. Kärleken, det uttrycker sig genom uppmuntran, tröst, förmaning till en annan människa. Eller hur? Det är där det profetiska börjar att utvecklas. Vill du börja utvecklas i det profetiska, börja uppmuntra människor. Börja gå på de här små impulserna av att få dela uppmuntran till andra personer. För det är ett uttryck för Guds aktiva kärlek i dig. Och när du börjar lyda de här små maningarna, då kommer det att växa och bli mer, va? Så det är uppmuntran, det är uppbyggelse och det är tröst eller förmaning. Förmaning är ju lite grann också en viss korrigerande grej som också kan uttryckas genom det profetiska. Va? Sen vill jag så här, säga så här också, nummer tre när det gäller det profetiska nya förbundet. Det är att profetian är till för att bygga upp Kristi kropp. Den är till för att bygga upp församlingen. Vi är en kropp och den är till för att bygga upp kroppen. Att bygga upp andra människor. Den är inte till för att du ska stå och spänna dina andliga muskler och visa hur andlig du är som kan profetera. Då kan jag säga att då är det nog nästan 90% sannolikhet att det kanske inte var ett ord från Gud. Kanske var ditt kött som så gärna ville ha ett ord för att visa att du kan höra Gud. Så att du har ditt lilla kött som är bra på att lura dig, din lilla hjärna, för ditt kött är bland smartare än din hjärna, kokat ihop något som känns, låter ungefär som Gud, som du kan säga. Så att det är till för att bygga upp Kristi kropp, inte bygga våra egna plattformar. Och nummer fyra här, och det är det sista jag vill säga när det gäller det nya förbundet, det är att profetian manifesterar Guds närvaro i världen. Profetian manifesterar Guds närvaro i världen. Nu är ju ni redan i första Korinthierbrevet 14. Så om ni går fram till vers 23 där. Så Paulus säger ju att om vi alla ska hålla på att tala tungor utan uttydning. Och så kommer in någon som inte tror. Då tror de att vi är galna. Och det där har ju en del människor tagit till att det betyder att ja, men vi ska vara väldigt försiktiga med de andliga gåvorna. Och vi ska bara ha allting ordnat och fint. Och de andliga gåvorna, det får skötas någonstans i någon vrå i källaren någonstans. Eller i någon växtagrupp eller så. Men vad säger Paulus sen? Jo, han säger så, men om alla profeterar. Då om någon kommer in som är utifrån, då blir han ställd till svars inför alla. Hans hjärtas hemligheter uppenbaras. Och han faller ner och säger, hos er finns verkligen Gud. Så Paulus säger inte att vi ska lägga av de andliga gåvorna. Han säger ju bara att tungotalet, det är framförallt till mellan dig och Gud. Men i församlingen så ska ju alla gåvorna praktiseras. Och vad är poängen här? Jo, det den här oinvigde personen förstår, det är att här finns Gud. Alltså profetian manifesterar Guds närvaro. Det blir tydligt för människor om det är sann profetia att Gud är här. Så det kan alltså vara ett verktyg i evangelisation. Till och med. Även om det framförallt är till för att bygga upp församlingen, så ser vi här att det kan vara ett verktyg i evangelisation. Vi hinner ta det här med principen om kärnbudskap också, va, innan vi tar en liten kaffepaus. Och det här är lite på gränslandet mellan det vi ska gå in på sen när det gäller prövning av profetia. Jag har ju för sig slängt in en hel del kryddor om prövning redan, som ni märker, men så är det. Men principen om kärnbudskap, och jag skulle vilja att vi gick till Apostlagärningarna 21. Och alla ni som har biblar, jag vill att ni hänger med i den här berättelsen. För att lite grann av uppenbarelsen sitter i att se detaljerna här. Så Apostlagärningarna 21, vers 10-14 ska vi börja med. Och här har vi den här Agabus. Och då står det så här: när vi hade varit där i flera dagar kom en profet som hette Agabus ner från Judén. Han kom fram till oss, tog Paulus bälte och band sina fötter och händer och sa: så säger den helige ande. Den man som äger detta bälte ska judarna i Jerusalem binda så här och överlämna i hedningarnas händer. När vi hörde det vädjade både vi och de som bodde på platsen till Paulus att han inte skulle gå upp till Jerusalem.
Då svarade han, varför gråter ni och får mitt hjärta att brista? Jag är beredd att inte bara låta mig bindas utan också dö i Jerusalem för Herren Jesu namn. När han inte lät sig övertalas lugnade vi oss och sa, ske Herrens vilja. Det första jag vill säga här, det är att det här profetiska ordet tolkade de som hörde det som att gå inte dit. Men Paulus gick dit. Därför att redan innan så har han sagt att bunden i anden går jag upp till Jerusalem. Han visste att Gud har sagt till honom att jag ska till Jerusalem. Så han lät inte det här profetiska budskapet distrahera honom. Hänger ni med? Utan även om alla tolkar, jag kan tänka mig att kanske till och med profeten bara, men gå inte dit upp. Alltså Gud, det här jag upplever att Gud säger nu liksom. Du kommer bli bunden och allt möjligt. Men Paulus bara, nej, varför gråter ni och slår ni moder på mig? Jag vet att jag ska dit. Hänger ni med? Och det är en sak här. När det gäller kärnbudskap. Du får någonting, men inte säkert att du som den som får det tolkar det rätt. Alla gånger heller. Utan det du får kanske förstås bäst av den personen det är till. Men sen vill jag också, här kommer den stora grejen. Om vi läser vidare i vers 27-36. Om ni läser vers 27-36, tysta nu för er själva. Jämför nu det med vad profeten fick. Och så ställer ni er frågan. Hade profeten Agabus rätt? 27-36, samma kapitel. Vad sa profeten? Paulus skulle bli bunden av judarna i Jerusalem och överlämnad till hedningarna. Vad hände? Judarna liksom anföll honom. Vilka var det som band honom? Det var hedningarna. Det var romaren som band honom. Blev han överlämnad åt hedningarna? Nej. Han blev räddad, kan man säga. Romaren kom och räddade honom från judarnas händer. Och band honom och förde honom därifrån. Och gjorde det här på ett lite mer lagligt sätt. Romarna var väldigt noga med att saker skulle ske lagligt till. Liksom. Speciellt Paulus var ju romersk medborgare och allting. Så, var Agabus en falsk profet? Nej, det står att han var en profet. Han är profet på andra ställen också. Men jag skulle vilja säga att det här illustrerar principen om kärnbudskap. Jag tänker mig så här. Med tanke på hur han gör den här profetian så fick han säkert en bild. Paulus är bunden. Judarna hetsar. Där står hedningarna och tar hand om honom. Och sen börjar Agabus när han ska lägga fram det här. Då har han, det här är kärnbudskapet, det är bilden han har fått. Nu spekulerar jag lite grann, men hänger ni med? Han har fått det här, det är ett kärnbudskap. Det är helt rent, för precis det hände va. Men när han framlägger det så lägger han till lite saker. Han tänker att okej, Paulus blir bunden av judarna och de överlämnar honom till hedningarna. Det är det mest naturliga att tänka. Och i själva verket så det som händer är inte riktigt så. Han tolkar sitt budskap fel. Därför att det som händer det är att judarna angriper Paulus och hetsar. Och då kommer romarna och binder honom. För att ta honom till en rättegång. Va? Så han fick det viktiga rätt men detaljerna var lite fel. Och jag tänker mig att du ska se på det profetiska som, tänk dig flera cirklar så här. Innerst inne har du ett kärnbudskap. Det är det här som du vet att du har fått från Gud. Och sen när det gäller att förmedla det här så det blir mindre tydligt. Det blir mer du desto längre ut från kärnan du går. Va? Och därför en av de svåra sakerna för nya profeter eller oerfarna profeter det är att veta när man ska sluta. Därför att man fortsätter ofta lite för länge. Och det här är lite tråkigt därför att en person då som står och får det profetiska, det kanske är klockrent från början det här du får liksom. Men sen när den börjar känna att nej men nu vet jag inte riktigt längre vad det här är för någonting. Då är det risk att man förkastar alltihop va. För vi kan ju inte begära att de som vi profeterar för ska vara mogna. Vi måste ju ta det här först och pröva det själva va. Vi som levererar det, de ska ju också pröva det. Men vi kan inte räkna med att de är mogna alla gånger. Så vi får ett kärnbudskap på något sätt. Och där tror jag att vi ska vara väldigt försiktiga med så säger Herren sen va. Det här är vad jag fick. Jag tänker att det kan betyda det här. Hänger ni med? Att tänka på det här med kärnbudskap. För vi är alla påverkade av våra traditioner, av våra erfarenheter, av vår teologi, av vårt sätt att tänka, vår personlighet. Hänger ni med? Det färgar ju det vi faktiskt levererar också.
Så lite liksom vanlig ödmjukhet här tror jag är väldigt viktigt. Och att förstå, jag menar, Agabus är den stora profeten i Nya Testamentet förutom Jesus själv. Han är den som nämns vid namn som profet och verkligen flera gånger får funka som profet. Men vi ser att även han fick ett kärnbudskap, men han fick detaljerna lite fel. Och det behöver vi alla, tror jag, ta till oss. Min mentor, han sa så här att det profetiska är ungefär som, han tog en liten lustig bild. Men vissa kanske skulle kanske till och med säga opassande bild, men han säger att det är som en toalettpappersrulle. Det hänger ut en liten flik, det är det du får, det är det du hör. Liksom, det är första raden på det profetiska. Och sen drar du, och så länge du drar så kommer det mer. Men det är svårare att veta när det är dags att riva av och torka sig ändan. Alltså, sluta det. Ni behöver inte. Bilden går inte. Det går inte att ta bilden hela vägen. Men alltså, att du får någonting, du börjar leverera det, va? Men jag tror att med mognaden så kommer det här också att lära sig när man ska sluta. Och jag personligen brukar föredra att nästan hellre ge lite för lite än för mycket. Faktiskt. Att hellre ge det här kärnfulla som jag känner, det här fick jag. Än att jag ger för mycket. För att det är lätt när du får något profetiskt att du själv börjar tänka, ja men så är det säkert i den här människans liv. Och det är säkert så här också, för jag såg det där när den var ute i foajén. Hänger ni med? Och då är vi liksom ute på det här marken när vi börjar... Inte kanske alltid får det rätt alla gånger. Men det är omöjligt att undvika det. För vi, jag menar, vi är människor, vi funkar så. Vi kan inte stänga av våra hjärnor. Men förstår ni vad jag vill åt när jag säger principen om kärnbudskap? Jag tror att det kan hjälpa oss alla att mogna i det profetiska. Och att bli skärpta i det profetiska. När vi förstår att det fungerar på det här sättet. Och tänk i de här cirklarna. Kärnan, så går det utåt så här. Yes, är ni kaffesugna nu? Då tänker jag att vi tar en liten kafferast innan vi går in på prövning av det profetiska. Jag menar att allt profetiskt tal ska prövas. Allt profetiskt tal ska prövas. Det finns ingen profet, det finns inget profetiskt budskap som är immunt mot prövning på det sättet. Jag tänkte bara tipsa om några böcker också om jag får det. Den ena boken är ett litet, litet häfte. Den här trycks nog inte längre, men den heter Prövning av profetia av Derek Prince. Finns säkert att få tag på antikvariat eller i någon farmors bokhylla eller så. En liten, liten, liten bok som går att läsa på bara kanske en halvtimme. Prövning av profetia. Och det här är en lärare som har, alltså, väldigt karismatisk inne i sådana sammanhang. Och också sett vissa avarter, så han liksom, han har erfarenhet av det. Så det är en liten, liten bok. Sen finns det, va? Prövning av profetia, Derek Prince. Sen finns det en lite nyare bok som en Vineyard-pastor från Sverige har skrivit, som heter Torbjörn Frey, som heter Medialitet, den skumma gråzonen. Alltså, vad är skillnaden mellan att vara medial och att vara profetisk? Det är det han tar upp här. Och han tar upp massa exempel på det här har gått snett. Men också liksom men jag tycker den är väldigt, väldigt bra faktiskt. Och jag kommer dra lite från båda de här idéerna. Det jag undervisar om idag. Men första Thessalonikerbrevet 5, vers 19-22 ska vi börja med. Släck inte anden. Förakta inte profetior. Men pröva allt. Behåll det goda och håll er borta från allt slags ont. Alltså, det finns ju två diken. Det ena är att vi släcker anden för vi är rädd för det övernaturliga. Eller vi är rädd för det profetiska för att det har gått fel ibland. Och då säger vi så här, vi ska inte profetera. Och så dödar vi det profetiska. Och jag tänkte säga, det har vi lyckats göra i pingströrelsen också, tror jag. Det är liksom, det har blivit ett glapp. Det är 80-åringarna och 13-åringarna som profeterar. Men vart är alla de där mittemellan då liksom? Det gäller ju lärjungaskap även här. Profeterna, Bibeln hade profetlärjungar. Det läser vi på flera ställen. Men det har inte förts vidare. Vi har slagit ihjäl det, tyvärr. Så det är det ena diket. Det andra diket, det är att inte pröva något. Utan bara liksom låta allt gå igenom. Inte ha några filter alls. Och båda de här är ju lika fel. Det är två diken på vägen, va, som vi inte ska hamna. Utan släck inte anden. Låt anden få liksom brinna. Och låt det koka lite grann. Förakta inte profetior. Men pröva allt. Pröva allt. Och behåll det goda. Håller borta från allt ont. Så allt profetiskt tal
ska prövas. Och jag vill säga så här, det är därför att vi respekterar det profetiska, därför att vi vill ha det profetiska. För om vi inte prövar det, om vi inte är lite obekväma ibland när något säger som faktiskt inte är från Gud, då kommer det att växa. Och till slut så kommer folk inte vilja ha med det profetiska att göra. Eller till slut så har det liksom växt upp så att det är mer oss än det är Gud i vårat profeterande. Kanske jättekänslomässigt, men det är inte så mycket Gud i det. Det bär ingen frukt liksom. För att vi bara liksom släpper fram allt. Och tro mig, ogräset kommer växa upp och kväva det äkta. Så för att vi vill ha det profetiska, måste vi underställa det profetiska prövning. Så, vilka är det då som ska pröva? Jo, det är tre stycken som ska pröva. Den som ger ordet. Alltså du som får det profetiska tilltalet till dig för att ge till någon annan. Och det är så här, medan ordet ges eller innan du ger det till personen. Och det här involverar ju den här liksom kampen som man ibland kan uppleva när man får ett ord. Hänger ni med? Och den kampen är bra, den är nyttig. Jag skulle säga så här, de fall där du har en kamp är det mer troligt att det är Gud än de fall där du inte har någon kamp. Du behöver inte ge ord så fort de kommer till dig. Det är en del av att mogna i det profetiska, att kunna hålla vissa ord mellan dig och Gud också bara. Och inte bara sprida ut allting så fort du får det liksom. Ibland kan det vara så att du får någonting för att du ska be, inte för att du ska berätta för världen om det. Kan du till och med förstöra det om du berättar det för mycket. Alltså fråga Gud även om sådana saker. Du får någonting, fråga Gud. När ska jag ge det här? Ska jag ge det? Eller ska jag behålla det själv och be över det bara? Så den första som prövar det ord du får, det är du själv. Är det i enlighet med Bibeln? Och här är ett bra test. Kommer det tillbaka om jag ignorerar det? Om du försöker glömma bort det. Om du glömmer bort det, ja, men då kan du nog strunta i det. Kommer det tillbaka och tjatar? Som Herren till profeten Samuel. Han gav sig, han sa tre gånger, kommer tillbaka. Ja, men då kanske det är Gud som trycker på här. Va? Känns det som det brukar när Gud har talat tidigare till mig? Alltså det här är ju en prövning som vi gör när vi får ett ord. Och jag skulle vilja säga, välkomna den här brottningen, välkomna den kampen, lär dig någonting i den. Och låt den vara din vän. Att du har den här lilla svettningen, tänkte jag säga, eller brottningen, eller liksom det där som pågår där. Va? Så det är det första, du prövar det. Den andra som prövar det, det är andra profeter eller hela församlingen. I första Korinthierbrevet 14 och 29 så står det att två eller tre kan profetera och de andra profeterna ska pröva vad som sägs. Så att i en församling så är det tänkt att när det kommer ett profetiskt ord så är för hela församlingen och speciellt de andra med profetisk gåva är med och faktiskt prövar ordet som har kommit. Det är en nya testamentlig princip. Paulus säger så här ska det gå till. Och där kan man ju fråga, är det någon annan som har fått något liknande? Alltså bekräfta det här, det som kommer, eller är det helt ute där på någon ö någonstans? Bekräftar det vad vi upplever liksom? Hur känner och tänker andra när jag delar det med dem? Och här krävs det faktiskt ärlighet för att vi ska växa och utvecklas. Jag menar jag, i min profetiska gåva, om jag säger någonting till Veronica så uppskattar jag om hon säger, men Simon, jag tror inte att det där är från Gud. Jag måste pröva det där mer. Jag menar, för jag vill ju inte ge massa falska saker. Eller hur? Jag vill ju liksom ansas i min gåva. Och då krävs det ärlighet. För att vi ska få bli ännu bättre. Va? Så det här tror jag att vi alla behöver ta till oss. För vi är svenskar. Och vi har svårt att säga. Vi säger, ja, jag ska pröva det. Jag ska be över det. Och så går vi hem och så. Och då har vi ju faktiskt inte varit så schysst mot den personen som har gett oss ordet. Vi har ju bedragit dem lite grann. Vi känner på en gång kanske, det var inte Gud. Så bara, jag ska be över det, jag ska gå hem och fundera på det. För vi vill inte stöta oss liksom. Och jag menar att vi ska stöta oss med folk. Men man kan faktiskt säga så här, men du, jag är osäker på om det faktiskt är från Gud. Så vi kan väl be över det tillsammans. Och sen kan vi prata igen och se om det var det. Eller vad vi, för då lär ju sig den som har gett ordet någonting också, eller hur? Så det är en prövning av andra. Och sen nummer tre. Den som får ordet, alltså den det riktas till, ska ju pröva det. Alla har ett eget ansvar. Det är ingen som kan säga så här, ja, jag fick ett falskt profetiskt ord som förstörde mitt liv. Ja, så kan det ju vara. Men du har ett ansvar själv att pröva det du får.
om någon kommer fram till dig så här, någon på stan och säger så här säger Herren, du ska till Afrika imorgon. Och så drar du iväg till Afrika och så blir hela ditt liv förstört för att det var inte alls Gud som sa att du skulle till Afrika. Så kommer du tillbaka 35 år senare och säger att nu har mitt liv blivit förstört här. Det var ju den här profetens fel. Nej, du har faktiskt ett ansvar själv också. Ja, precis. Det är ju klassiska. Va? Och det brukar man ju faktiskt råda sig. Alltså, profetera inte ihop folk. Profetera inte om relationer och giftermål på det sättet. Alltså, det... Ja, det är klart Gud kan tala om sånt också. Men det är så många gånger det har gått fel. Folk som faktiskt har gift sig för att någon har sagt att så här, jag upplever att Gud säger att ni ska vara ihop. Och så har de gift sig snabbt. För att de har fått ett ord som bekräftar att nu kan vi gifta oss snabbt så vi kan ha sex. Liksom. Och så blir det blir inget bra. Och jag hörde en som undervisade om det profetiska en gång, en bok han skrev som sa så här, du måste tänka på att det är inte Gud som ska gifta sig, det är du som ska gifta dig. Först hand måste du faktiskt tänka på om du klarar av att leva med den här personen också. Och det är klart Gud kan tala om sådana saker också. Men var försiktig med de bitarna. Alltså. Var väldigt, väldigt försiktig. För folk är inte alltid så mogna som vi tror när det gäller att pröva. Men det är ju faktiskt så att den som får ett ord ska pröva det. Och det här har att göra med att profetiska ord i nya förbundet främst är bekräftelser. Alltså vi tror att Gud i första hand talar till alla. Och om Gud har talat till den här personen du profeterar till. För jag kan säga så här. Garanterat så har Gud försökt säga det här till den här personen. Varför inga? Men skulle han gå till dig och prata om vad Ronja ska ha? Liksom? Nej, såklart har han först sagt till Ronja, men hon kanske är distraherad eller hon har stressad eller någonting annat. Va? Så hon har inte hört det och så säger han det till dig istället. Men då finns det där i botten av hennes ande någonstans. Och när du kommer med ditt ord, då bekräftar det något som hon på något sätt ändå känner igen. Hänger ni med? Det är så det funkar. Kommer det något helt totalt nytt, då ska du nog pröva det lite längre tid innan du liksom sväljer det. Och sen är ju prövningen främst mot Bibeln. Alltså ibland kan man ju få förmanande ord. Och de behöver ju inte vara alltså, det här med att ta bara emot det som är gott och kasta allt bort som är ont. Det är ju inte att du ska känna dig bekväm med allt Gud säger till dig. Det är inte det det handlar om. Det står ju inte liksom behålla allt som får dig att känna dig bekväm. Eller hur? Utan det står ju pröva allt, behåll det goda. Och där är ju faktiskt Bibeln vår standard. Va? Så, det var en liten introduktion till det här med att pröva. Nu skulle jag vilja gå in på ett superviktigt ämne som handlar om skillnaden mellan din själ och din ande. Det här är någonting som det är sällan det undervisas om. Många kristna sammanhang tror inte ens på det här utan de tänker att människan är bara en inre människa och en yttre människa i stort sett. Men i första Thessalonikerbrevet 5 och 23 så talas det om er ande, själ och kropp. Och Hebreerbrevet 4 och 12, vad står det där? Är det någon som vill slå upp det och läsa det högt? Till Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tveeggat svärd och tränger igenom så att det skiljer själ och ande, led och märg. Och det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Amen. Guds ord skiljer alltså mellan själ och ande. Så det här är också en anledning till att du ska läsa Bibeln och du ska marinera dig själv med Bibeln om du vill liksom växa det profetiska. Därför att Guds ord skiljer mellan själ och ande i ditt liv. De flesta kristna har inte någon koll alls på vad skillnaden är. De tänker allt som kommer inifrån, det är inifrån. Men man vet inte vad skillnaden är. På det som kommer från en själv och det som kommer från Gud och så. Och jag skulle vilja säga så här. Att ibland har vi en bild så här att när det gäller profetiskt och övernaturligt och så. Vi tänker så här. Här är djävulen och här är Gud. Och det är två alternativ. Det är binärt så här. Antingen är det djävulen eller så är Gud. Hänger ni med? Men så enkelt är det inte. Ja, du har djävulen där borta och du har Gud här. Men sen har du din själ. Ditt psyke. Dina egna känslor och tankar och funderingar. Och som kan vara mer eller mindre trasigt och mer eller mindre helat. Så du har liksom, när vi tänker vad tankar och intryck och bilder och så där kommer från, så har vi tre möjliga källor. Ja, det kan vara demoniskt. Det kan vara från dig själv, din själ. Och det kan vara från Gud. Och Gud talar i din ande. Man brukar säga så här att själen, vi behöver inte gå in så mycket på kroppen. Själen, vad är den? Jo, själen är dina känslor, ditt förnuft och din vilja.
Det är allt det som kan säga jag framför. Jag känner, jag vill, jag tänker. Det är din själ. Det är där ditt ego sitter. Vad är din ande då? Jo, din ande är för det första den del av dig som har kontakt med Gud, om du har kontakt med Gud. Ja, absolut. Men jag tror att andra människor har en ande också. Det är bara det att den inte är levande i förhållande till Gud. Den har inte kontakt med Gud. Men den finns där. Ja. Jag säger, alltså det jag tror är att när du blir frälst så flyttar den heliga ande in i dig. Mm. Första Korintierbrevet 6 och 17 tror jag säger att den som är förenad med Herren är en ande med honom. Alltså din ande och den heliga ande blir ett på något sätt. Ja. Så då finns han där. Mm. Och då liksom skärper han ditt samvete. Mm. Din ande, det är den del av dig som har med tillbedjan att göra. Och jag tror att Gud talar i din ande. Och sen ploppar det upp i din själ som en tanke, som ett intryck, som en känsla, som en bild. Jag brukar ta en bild av en sjö. Tänk er en sjö. En alldeles stilla, blank sjö en sommarnatt. Det är så här, det är bara lite imma ovanpå så här bara. Och så din ande, det är på botten där. Och så helt plötsligt bubblar det upp någonting. En liten bubbla så. Plopp, och så kommer den upp och då är ytan din själ, va? Helt plötsligt så, plopp, där kom det en tanke. Där kom det en bild. Plopp. Men om din själ, det är fullt kaos på sjön. Det är blåser och det är storm och allt med, då kommer inte du höra de där små bubblorna som kommer från din ande. Hänger ni med på den bilden? Så därför det här med att stilla sig, otroligt viktigt. Jag stillar min själ, mina känslor, mitt förnuft, min vilja. Alltså jag låter det vila, va? För att höra vad Gud säger till mig. Men det här kräver ju att jag är född på nytt. Såklart. För annars bor inte den heliga ande där. Och jag skulle vilja ta en till bild. Och det har att göra med att människor kan vara olika öppna för det andliga. Alltså även om de inte är frälsta. Jag menar, det finns ju människor som säger att de är synska och som får sanddrömmar och alla möjliga. Jag menar, det är ju en verklighet, va? Och hur skiljer vi då på det som är vad den här författaren här skulle kalla medialitet och det som är sant profetiskt? Hur skiljer vi det åt? Människor kan till olika hög grad läsa av rent psykologiskt. Man kan läsa av människor. Och det kan vi vara olika bra på, eller hur? Det ska vi inte göra till det profetiska. Det är inte samma sak som det profetiska. Är ni med på det? Att du kan läsa av en person i det naturliga, det är inte samma sak som det profetiska. Då rör du dig på den, på en annan, i en annan nivå, va? I en annan sfär. Sen finns det människor som är öppna för den andliga världen. Men det är inte heller samma sak som att vara profetisk. Det finns människor som har mediala förmågor. Det finns människor som har ärvt. Alltså deras farmor har hållit på med okkulta saker. Och de får sanddrömmar och känner på sig saker och ser grejer. Det är inte samma sak som det profetiska. Det innebär bara att människor har en öppenhet för den andliga världen. Och i den andliga världen, där härjar ju Satan och hans demoner. Och förklä sig till allt möjligt, va? Det kan komma sann information därifrån på det sättet att den stämmer. Men den är inte sann på det sättet att den har med Gud att göra. Och sen är det så här. Vi som är kristna och födda på nytt, vi har den heliga ande i oss. Vi har kontakt, om vi nu säger så, med den tredje himlen. Vi har kontakt med Guds dimension. Och det är därifrån det profetiska ska komma. Förstår ni skillnaden nu? Det finns saker som är rent psykologiska. Det finns saker som är andliga men inte från Gud. Och så finns det som är från Gud. Och vi kristna ska inte hålla på med det som är andligt. Vi ska ta emot det som är från Gud. Och då vill jag säga så här. Den andliga världen kan ge information, men Gud ger lösningar. Den andliga världen kan ge information, men Gud ger lösningar. Alltså, var inte så fokuserad på att få information om människor, för då är det risk att du liksom öppnar dig för den andliga världen bara. Utan var fokuserad på att människor ska bli transformerade, förvandlade av Gud. För om du är fokuserad bara på att ge rätt information och bli sedd som en profet, då finns det faktiskt en risk i den stoltheten att du öppnar upp dig för det andliga istället för Gud. Så det är en skillnad på det andliga och på Gud.
Det här är ju speciellt någonting vi ska vara försiktiga med när det kommer människor att bli frälsta som har varit inne i okulta saker i New Age. För de har oftast öppnat upp sig. Och då ska vi inte säga till dem att det där är en profetisk gåva som Gud, för Gud, som du bara nu ska börja använda för Gud. Säg inte så. De behöver lära sig att stänga igen den dörren och öppna en dörr på helt andra sidan huset. Om ni förstår bilden där. Kanske behöver inte vara så uppmuntrad att hålla på med det övernaturliga ett tag från början. Tills de har blivit rotade i Guds ord och lärt känna vem Gud är och kommit in i en kristen gemenskap och blivit lärjungatränade. Hänger ni med? För att om vi bara direkt skickar ut människor som har haft en andliga förmågor innan i att profetera och hålla på med övernaturliga saker, men de är inte mogna för det. Och det kan finnas allt möjligt som slinker igenom där som de har öppnat sig för, va, tidigare. Så dörren till Gud, det är Jesus. Det ska alltid gå genom Jesus. Inte genom någonting annat. Och hur, alltså man ska säga så här. Hur kan man vara öppen för det mediala då, för det andliga? Jo, det kan vara ärvt, som jag sa förut. Det är faktiskt så att du kan ärva sådana förmågor till viss del. Och då kanske de dörrarna behöver stängas igen. Du behöver bli befriad på något sätt. Det kan vara att du har sökt det genom att hålla på med okulta grejer och faktiskt sökt att öppna dig själv för det. Det kan uppnås genom droger, speciellt hallucinogena droger. För de öppnar upp dig för det andliga och folk får väldigt verkliga uppenbarelser när de går på vissa droger och svampar. Men det är en öppning mot det andliga, så att säga. Och det kan komma på lite andra olika sätt också. Om en person har varit med om ett väldigt, väldigt själsligt trauma eller så kan det ibland skada vissa naturliga försvarsmurar som Gud har gett oss som människor. Så att det blir något nedrivet som gör att djävulen på något sätt får en ingång där, va. Och då talar man oftast utifrån sina sår, utifrån sin besvikelse, utifrån sitt missnöje. Och det ska vi passa oss för. För det är inte profetiskt. Och djävulen har inget problem att ge folk korrekta saker och saker som verkar jättekristna och bra till en början för att få ett fäste, för att få inflytande. Och sen börja föra in lite konstiga saker. När man läser den här boken Medialitet, han tar upp många, många exempel på där församlingar har gått snett för att det har varit någon profet eller några profeter i en församling som har liksom blivit väldigt utrustade, va? Och kommer kanske ofta från en New Age-bakgrund och börjar få budskap. Och pastorn liksom får en sån respekt för de här så han liksom avsäger sig lite grann sin auktoritet. Och så från början är allt jättebra, allt stämmer och så här, men sen börjar det komma in konstiga idéer. Som ofta kan gränsa till så här lite sexuella saker eller maktmissbruk och tvång. Det börjar bli manipulativt och sådana saker. Men Jesus är dörren. Det är han vi går igenom. Anledningen till att jag tar upp det här, det är bara att jag vill att ni ska börja tänka på att det är en skillnad mellan er själ och er ande. Och att börja förstå att vissa känslor är själsliga känslor. Och vissa känslor är djupare än så. Vissa tankar är själsliga tankar och vissa tankar är djupare än så. Och det här är det här är ingenting som jag kan servera till er och säga så här, nu kan ni det här. Utan det här kräver träning. Det här kräver att mata sig med Guds ord, att leva nära Gud och att växa i det här. Och att göra fel ibland, att begå misstag och lära sig av misstagen. Nu tänkte jag hoppa vidare till 9 tester. Och det här är kanske mest intressanta, mest praktiska här. 9 tester för att pröva profetia. Och de här har jag snott helt och hållet från den här Derek Prince. Men de är bibliska, jag håller med om alltihopa. Så att när jag läste igenom där så tänkte jag, men det här är ju bara att ta. Jag behöver inte göra om det här någonting. Så, det första testet, det är att i enlighet med 1 Korinthierbrevet 14:3 så ska profetian uppbygga, förmana och eller trösta. Syftet med profetian är uppbyggelse, förmaning, uppmuntran och tröst. Inte förvirring, modlöshet och fördömelse. Utan uppbyggelse. Och jag säger uppmuntran, förmaning. Därför att det är det ordet i grekiskan där. Som kan översättas till både uppmuntra och förmana. Så uppmuntran ligger oftast väldigt nära förmaning. Och det behöver vi tänka på också. När vi förmanar så... Alltså den person som är bäst lämpad att förmana, det är den som har uppmuntrandets gåva. Och när du förmanar så bör du ha förtjänat den auktoriteten i en människas liv genom att ha uppmuntrat den. Så uppbyggelse, uppmuntran, förmaning och tröst. Det är vad profetian syftar till enligt 1 Korinthierbrevet 14:3. Profetior som förvirrar,
som slår ner modet på folk eller leder till fördömelse, de förkastar vi. Och samtidigt ska vi veta, Jeremia 1 och 10, att profetia ibland kan syfta till att rycka upp för att plantera nytt. Hänger ni med på? Alltså, det är inte fördömelse, det är inte förvirring. Men Gud säger till Jeremia när han kallar sig profet att jag har satt dig över nationer och allt möjligt för att du ska rycka upp och förgöra och bryta ner och bygga upp och plantera. Så ibland kan det vara så att det är ett verk i det profetiska av att bryta ner felaktiga saker för att sen bygga upp och uppmuntra. Det kan vara en korrigering för att trösta. Hänger ni med? Men det ska inte vara fördömelse. För även när Gud talar förmaning till människor så finns det hopp i det. Om det inte finns någon liksom gnista av hopp så är det inte Gud. Den värsta domsprofeten i Gamla Testamentet, det är Amos. Och man tänker så här, det är bara dom och elände hela vägen. De andra profeterna har ju dom och sen har de lite glatt och hopp och allt möjligt. Så här. Men sista verserna, typ tre verserna, då är det lite uppmuntran också. Det slutar alltid med ett hopp. Det finns en väg liksom framåt. Så det är den första testen. Det andra testet, det är, stämmer det med Bibelns både bokstav och anda? Stämmer det med Bibeln i både bokstav och anda? Så stämmer det med vad som står i Bibeln och stämmer det med liksom den helheten i Bibeln. Andra Timoteusbrevet 3:16 säger att hela skriften är utandad av Gud. Så om den heliga ande har utandat hela skriften och den heliga ande inte motsäger sig själv, så kommer det profetiska alltid att vara i linje med Bibeln. Och där vill jag lägga till då också i nya förbundets ljus som vi var inne på förut vad det innebar. Test nummer tre. Ni får säga till om jag går för snabbt fram här. Men test nummer tre är: upphöjde Jesus, förhärligade Jesus. Johannes 16 och 14 säger att den helige ande kommer för att förhärliga Jesus. Jesus säger, hjälparen, sanningens ande, han har kommit för att förhärliga mig. Och ett av de tydligaste tecken på att det är den helige ande, det är att den helige ande alltid förhärligar Jesus och sätter Jesus i centrum. Och det här tror jag att vi kan stryka under också. Om vi går till Uppenbarelseboken 19. Kan ni bläddra dit? Uppenbarelseboken 19 och vers 10. Sammanhanget här. Eller ja, det är faktiskt då sammanhanget står i versen. Vi kan läsa hela versen. Det här är ju alltså Johannes då som berättar. Jag föll då ner för hans fötter för att tillbe honom. Och honom här är en ängel. Men han sa till mig, gör inte så. Jag är bara en medtjänare till dig och dina bröder som har Jesu vittnesbörd. Gud ska du tillbe. Jesu vittnesbörd är profetians ande. Alltså han försöker falla ner för att tillbe en ängel här. Och jag skulle säga så här: så fort det profetiska börjar handla om att upphöja människor eller upphöja samfund, då är det lite fel någonstans. Därför att profetians ande är Jesu vittnesbörd. Eller Jesu vittnesbörd är profetians ande. Profetians ande vittnar alltid om Jesus. Det är Jesus i centrum, det är Jesus som förhärligas i det profetiska. Det behöver ju inte betyda att det bara handlar om Jesus. Jag menar, det profetiska det är ju oftast en uppmuntran till någon eller en bild eller så. Men det är Jesus som ska upphöjas i det. Så det är inte andra saker. Och det är ju här som ofta har gått fel när det har gått fel. Därför att då börjar det smyga sig in att man börjar upphöja profeten istället. Eller man börjar upphöja sitt sammanhang över andra sammanhang kanske. Det fanns ju någon församling här, jag ska inte säga vart, men i våran region där det fanns två församlingar och de var lite i luven på varandra. Och då var det, i den ena församlingen så profeterade de en gång, och det här är helt sant, att takkronan skulle ramla ner i huvudet på dem i den andra församlingen när de hade gudstjänst. Det kanske inte var så mycket Gud i det. Och så vitt jag vet så sitter takkronan kvar. Så det är test nummer tre. Test nummer fyra, det är att det resulterar i andens frukt. Och andens frukt är inte känslor, utan andens frukt är karaktärsdrag. Vi tänker oftast på andens frukt, kärlek, glädje, frid och så vidare, som känslor. Men i liksom Bibelns värld och Bibelns sätt att se på det här, så kärlek, glädje, frid, det har mer med din karaktär att göra än känslor. Det är mer bestående än känslor. Så det profetiska ska resultera i andens frukt. Att det växer till i våra liv.
Och Jesus säger i Matteus 7, vers 15 och 16 att vi ska bedöma profeterna på frukten. Och andens frukt finns i Galaterbrevet 5, 22-23. Kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. I Matteus 7 så handlar det ju om profeten, att bedöma profeten på frukten. Men jag skulle säga också att ett sant profetiskt ord kommer leda till en tillväxt av andens frukt i den persons liv som får det. Alltså för att Guds ord är levande och verksamt. Och när en person tar emot Guds ord så leder det alltid till en tillväxt av andens frukt i den personens liv. Om de förkastar det, då kan vi ju inte, alltså hänger ni med? Test nummer 5. Och det här är från 5 Moseboken 18. Där det står att om det profetiska innehåller framtidsförutsägelser så ska framtidsförutsägelserna gå i uppfyllelse om det är sant. Och det är kanske ganska självklart. Om man profeterar att något ska hända och sen händer det inte, då är det inte Gud. Så enkelt är det. Sen är det väl ofta så att profetia i förbönssituationer så kanske inte så ofta är framtidsförutsägande profetia. Men det här är ett test som Bibeln själv ställer fram. Att när någon profeterar och säger så här ska det bli och så händer det inte, då kan ni förkasta. Då ska ni inte vara rädd för den profeten, står det sen. Men sen ska man ju säga så här, en profetia kan ju innehålla villkor. Hur många gånger Gud säger så här, om ni vänder om till mig så ska jag göra allt det här. Och så vände folket inte om, så Gud gjorde inte allt det där. Och test nummer 6, det är också från 5 Moseboken fast kapitel 13. Och där säger Mose så här då, att ja, även om det slår in, det som är förutsagt, men profeten sen säger låt oss gå och tjäna andra gudar, då var det inte heller från Gud. Så att bara för att något slår in och liksom stämmer behöver det inte vara från Gud, utan det ska också, det ska leda till Gud, närmare Gud och inte bort från Gud, kan man säga. Det var 5 Moseboken 13. Och det är väl en ganska bra test, kan man säga, att det profetiska ska leda mig närmare Gud, inte bort från Gud. Vi har ett exempel i Apostlagärningarna 16 där en slavflicka som hade en spådomsande går efter Paulus och Silas. Och hon profeterar, om vi nu kan säga så. Eller hon är öppen för det andliga. Och så säger att de här förkunnar för er en väg till frälsning. Vad var det för fel på det? Ja, ingenting. Budskapet var helt rätt om du skulle analysera det rent logiskt och rationellt, va? Men Paulus, då han vänder sig om och blir irriterad och säger till den här spådomsanden att fara ut ur henne. För det var inte, alltså, det här ledde inte människor närmare Gud, utan det här användes för att liksom leda människor fel, va? Det här var en tjej med en spådomsande, och det var inte ens hon, alltså hon var ju utnyttjad i det här, därför att det var ju hennes ägare som tjänade pengar på det, står det. Så de blev rasande på Paulus för att han hade befriat henne. Men det ska leda till Gud. Så även om det är rätt, även om det slår in, även om allt är rationellt, om det leder bort från Gud så är det inte Gud. Test nummer 7. Sann profetia ger frihet, inte fångenskap. Romarbrevet 8 och 15 säger att vi har inte fått slaveriets ande utan barnaskapets ande. När Gud talar så leder det till frihet, inte fångenskap. Om en profet binder människor vid sig själv, varningslampa. Att den gör personer beroende av att få profetiska ord, till exempel. Att det blir så att man börjar profetera för att styra folk. Gud säger så här till dig. Gud säger att du ska underordna dig mig. Gud säger att du ska ge så här mycket pengar till mig. Gud, alltså hänger ni med? Det blir manipulativt. Det finns ingen frihet i det här, va? Utan det leder, och jag menar, jag har sett det själv. Jag har sett det på God Channel. Folk sitter där framför tv-skärmen och så sträcker de ut handen och så bara, jag upplever att det finns 20 personer nu som ska ge $1,000. Om du gör det så kommer Gud att välsigna dig sjufalt. Och då ska man veta att det sitter en massa naiva kristna och tittar på det där. Och det är fler än 20 som kommer känna att de är träffade. Och skicka in pengar. Och sen sitter de och undrar varför de inte blir välsignade. Och varför de är fattiga och allting. Alltså, ja. Sann profetia ger frihet, inte fångenskap. Alltså där den heliga ande är, där är frihet. Andra Korinthierbrevet 3 och 17. Där Herren är anden och där Herrens ande är, där är frihet. Sen ska vi veta att det är ju inte en frihet att göra vad jag vill. Det är ju en frihet att följa Jesus. Det är ju en frihet att leva i Guds vilja, va? Men
Men det är den typen av frihet, det är det som finns där den helige ande får verka. För djävulen, det är han som gör folk till slavar. Gud, han är en Gud som befriar slavar och gör dem till barn istället. Test nummer 8, det är att det ger liv, inte död. Andra Korinthierbrevet 3 och 6 säger att bokstaven dödar men anden ger liv. Alltså ibland kan det ges budskap som slår ihjäl folk mer än det ger dem liv. Och jag är ju en förespråkare av utmanande skarpa budskap. Men jag vet skillnaden mellan att predika ett skarpt utmanande budskap inspirerat av Guds ande, därför att då väcker det faktiskt, då förvandlar det människor. Då leder det någonstans. Då finns det frihet och liv. Det finns något attraktivt i det här livet man kallas till, va? Och det handlar också om att Gud genom sin nåd ska göra verket. Men det finns också förkunnelse och profetiskt budskap där det trycker ner bara. Det dödar. Det slår ihjäl. Det leder till modlöshet. Människor går därifrån och känner sig liksom... Det är inte Guds ande. Det ger liv, inte död. Och det sista testet, nummer 9, det är att sann profetia bekräftas av den helige ande i den troende. Första Johannesbrevet, kapitel 2, vers 27. Det här är ett fantastiskt, det är en fantastisk vers. Så vi ska läsa den. Första Johannes 2 och 27. Det är inte så ofta predikat heller. Och jag tror jag vet varför. Om man läser det. Men det står så här. Och nu talar han till alla kristna. Men smörjelsen som ni har fått av honom förblir er. Och ni behöver inte någon som undervisar er. Hans smörjelse undervisar er om allt. Och den är sanning och inte lögn. Förbli i honom så som den har lärt er. Alltså en sant på nytt född kristen har en smörjelse. En helig ande i sig. Och den här anden vittnar om sanningen. Därför att det här... Och om man läser versen innan så förstår man sammanhanget. Detta har jag skrivit till er med tanke på de som försöker förvilla er. Alltså med tanke på att det finns människor och budskap och allt möjligt som kanske inte är från Gud och som försöker förvilla oss. Så vi har en smörjelse i oss som lär oss. Och anden i mig, om det är från Gud så kommer den heliga anden i mig alltid att bekräfta det. Det inre vittnesbördet, det inre bekräftelsen, va? Det går att säga mycket om det här med att pröva profetia, men jag tror att vi nöjer oss med det. Om den inte uppbygger, förmanar, tröstar och uppmuntrar, då går den bort. Om den strider med Bibeln, då går den bort. Om den inte upphöjer Jesus eller upphöjer någon annan över Jesus, då går den bort. Om den inte resulterar i andens frukt, alltså om den tas emot, så går den bort. Om den förutser något som inte går i uppfyllelse, så går den bort. Om den är så att säga rätt men den leder bort från Gud, så går den bort. Om den ger fångenskap istället för frihet, så går den bort. Om den ger död och fördömelse istället för liv, så går den bort. Om den inte bekräftas av den heliga ande i mig, så går den bort. Så det är tester som du mer ska ta dig igenom sållen här, va? Yes. Orkar ni med en sak till? Sen tycker jag att vi ska be lite också. Men jag hoppar direkt till det sista nu. Att leva ett profetiskt liv. Och där har jag 7 saker som jag vill ta upp. Det blir mycket sådana här 7 saker, 9 saker, 3 saker. Kom ihåg bara det, att det finns bara en punkt egentligen, och det är Jesus. Sen kan vi ha massa andra principer och punkter och allt möjligt som finns i Jesus. Men det är han det handlar om. Och det här skulle jag vilja ta bara, alltså för... Om man vill leva i det profetiska, om man vill utvecklas i det profetiska, om man vill leva ett profetiskt liv, för det är en livsstil, va? Det här handlar inte bara om att på söndag i förbönen ha något ord till någon, utan det här handlar om att komma in i ett profetiskt liv som jag tror faktiskt att Gud vill att alla kristna ska komma in i. Ni kan alla profetera. Fåren hör herdens röst, va? Så att Gud verkligen vill att vi alla ska komma in i det. Och då menar jag att det finns 7 nycklar här. Kanske finns fler också, men jag har tänkt på 7 nycklar när jag har förberett det här och bett för det här. Och det första är ödmjukhet. Låt Gud bryta ner all stolthet och omognad i ditt liv. Det profetiska, och det här är viktigt, det profetiska kräver en känslighet.
Jakob 4:6 säger att Gud ger nåd till de ödmjuka, men han står emot de högmodiga. Högmod, Gud själv står emot högmod. Det borde leda till lite gudsfruktan kanske i våra liv. Alltså, högmod är ingenting som Gud gillar. Så vi behöver en ödmjukhet. Och redan där kan man ju ställa sig frågan, söker det profetiska för att visa upp någonting och bli något? Eller söker det profetiska därför att jag faktiskt vill vara en kanal för Gud? I kärlek till människor. Så ödmjukhet, det ska vi be om. Och lära oss att leva i. Den andra nyckeln är att mata sig med Guds ord. Att leva i Guds ord. Och jag har sagt lite av det här redan så att en del blir upprepningar, men det är som en sammanfattning kan man säga det. Att leva i Guds ord. Kolosserbrevet 3:16, en till 3:16, säger att låt Kristi ord rikligen bo ibland er. Josua 1:8 så får Josua uppmaningen att meditera dag och natt på Guds ord. Då ska han i framgång få framgång i allt han gör. Alltså, Guds ord är råmaterial för den helige ande som han kan plocka upp när han vill tala genom dig. Om du har fyllt på med Guds ord så finns det ett råmaterial som han kan använda där. Och som jag sa förut, när du läser Guds ord så lär du dig Guds vokabulär. Du blir bekant med hur Gud talar. Du blir bekant med hans röst. Det var någon som sa så här: vill du höra Gud tala högt fysiskt till dig, läs Bibeln högt. För då talar du ut Guds ord och så går det in genom öronen på dig. Då hör du Gud tala hörbart. Nyckel nummer tre. Sök Guds närvaro. Här kommer vi tillbaka till den här passionen som profeten har, va? Av Gud själv. Att ta Gud mer seriöst än allting annat. Och problemet, eller som vi ofta gör, det är att vi tar allt annat seriöst utom Gud. Även i kyrkan, va? Vi tar väldigt mycket saker väldigt seriöst. Jag kommer ihåg när jag var på Filippinerna en gång och blev lite detoxad från religiositet. Och då hade jag jobbat här i 3 år som ungdomspastor. Och så var jag på Filippinerna 3 månader och fick vara med en galen, härlig missionär som bara älskade Jesus och inte var så religiös av sig. Och jag blev lite detoxad. Jag brukar säga det, först blev jag frälst från mina synder och sen blev jag frälst från religiositet också. Och jag kommer ihåg när jag kom tillbaka så skulle jag predika här i kyrkan. Och jag tror jag började predika med att en sak jag har lärt mig på Filippinerna är att man inte ska ta det här med att predika så seriöst. Och det är faktiskt, det finns något befriande i det. Och jag känner att jag har fått liksom en större frihet i förkunnelsen när jag inte tar det för seriöst. Eller när jag inte tar mig själv så seriöst. Det är väl det handlar om. Men Gud ska vi ta seriöst. Och vi ska söka Guds närvaro. Alltså att leva i det fördolda med fadern, det är en nyckel här. Matteus 6:6. Att leva i sann tillbedjan i ande och sanning. Johannes 4:23. Att stilla sig inför Herren. Psalm 46, vers 11. Alltså att inte bara nöja sig med att be. Bön kan bli fruktansvärt religiöst. Och då tycker inte Gud, då tror jag Gud själv stänger av öronen. Sök Gud, alltså sök Gud. Om du är fascinerad av Gud, då gör det inte så mycket om du tycker bön är tråkigt. Bli inte mer förälskad i bön än i Gud. Utan bli förälskad i Gud, då kommer du be också. Så Guds närvaro, att söka Guds närvaro, att liksom även här marinera sig i Guds närvaro. Att vara inför Gud. Nyckel nummer 4, Guds fruktan. Den väg som Bibeln uppenbarar för att bli nära Gud, att bli Guds vän, att få del av Guds hemligheter, det är Guds fruktan. I psalm 25, vers 14 så säger det att Herren umgås förtroligt med dem som fruktar honom. Och jag skulle kunna ta många andra exempel på det också. Och jag skulle säga att det är liksom, du kommer inte förbi det. Gud har ett villkor för att han ska släppa dig så nära att du blir hans vän, va? Att han delar sina hemligheter med dig. Och det är att du respekterar honom. Han tänker inte dela sina hemligheter med någon som inte, men det gör ju inte du heller. Delar du hemligheter med någon du inte litar på? Nej. Du vill kunna lita på personen, då delar du dina hemligheter, då delar du ditt hjärta. Och så är det med Gud också. När Gud känner, du fruktar honom, du respekterar honom, du värdar honom. Då känner han, nu kan jag dela med mig av mina hemligheter. Nu kan jag uppenbara saker för Margareta här. Eller för Simon.
Tolkbibeln 15 har översatt det faktiskt med vördnad. De har inte Guds fruktan längre utan vördnad. Jag tycker att det tappar lite grann av stunsen i det, men jag är beredd att köpa det. För att det handlar om att ha en helig respekt för Gud, va, på något sätt. Men sen finns det ju en del i att frukta Gud också, på det sättet att ja, om Gud ville, alltså om hypotetiskt, så ska jag kunna mosa mig som en liten myra liksom. Och Gud är ju kärlek. Gud uppenbarar sig som kärlek till oss. Men det tar liksom inte bort Guds fruktan. Alltså ett sunt sätt att se på det, det är väl att förstå att Gud är farlig. Men han älskar mig. På samma sätt som en pappa liksom, han är farlig, han är lite tuff så där. Han kan göra saker. Han är inte någon mes, men han älskar mig. Nyckel nummer 5, fasta. Regelbunden fasta. Motsäger mig det där. Ja, det kan nog vara olika. Alltså en som heter Gunnar Sameland, är någon som har talat om honom? Han var en pingstpastor för många år sedan här i Sverige. Och han var en riktig profet, tror jag man skulle kunna kalla. Jag känner en person som blev profeterad över av honom i ett möte. Då satt han i mötet och den här Gunnar predikade. Och så helt mitt i allting så stannar han upp och säger: men du där, du gick. Alltså det var ett profetiskt budskap utifrån. Han predikade om ett sammanhang så det där, liksom, man kunde förstå vad det betydde. Men du där, du gick. Och alla bara undrar vem i hela världen var det här riktat till nu då. Och han fattar inte heller den här som jag känner då, som det var till. Och då börjar han så här. Och rabbla upp hans personnummer. Du där som 55, da. Alltihopa. Du. Liksom. Det är ganska hög nivå på det profetiska kan man säga. Börja så. Men han sa så här. Jag läste en bok av honom, av Gunnar Sameland. Han sa så här. Han hade alltid en 40 dagars total vattenfasta som började på hans födelsedag varje år. Och han sa det som gjorde att han kom in i det profetiska, det var när han första gången fastade 40 dagar på bara vatten. Och det här är ju ingen nyckel som gäller alla, så var lugna nu. Men jag kan också av egen erfarenhet säga att när jag har fastat så har det profetiska skärpts i mitt liv. Inte medan jag fastar, utan efter. Men jag ser det tydligt kopplat till fastan. Och det är bara att läsa Bibeln. Mose 40 dagar fasta. Jesus 40 dagar fasta innan han börjar sin tjänst. Nu säger jag inte att ni ska fasta 40 dagar. Men jag säger bara att regelbundet fasta är en nyckel i att leva ett profetiskt liv. För vad handlar fasta om? Jo, det handlar om att Mose och Jesus och Daniel. Daniel 10, innan han får sitt profetiska så fastar han. Varför då? Jo, därför att fasta handlar om två saker bland annat. Det handlar om att ödmjuka sig inför Gud och det handlar om att avskilja sig för Gud. Det handlar om att avskilja sig. Du avskiljer dig från mat och världsliga nöjen ett tag för att tillbringa tid med Gud. Och du visar att du menar allvar med det. Men sen ska man också veta det här. Fasta kan, alltså vårt kött kan ju blandas i allt. Fasta kan bli lagisk. Så fort fasta blir lagisk, avbryt den. För då, när fastan blir lagisk, då är det väldigt lätt att du blir öppen för alla möjliga andra uppenbarelser. Det är faktiskt så att en hel del av de här konstiga sekter också, de har uppstått innan folk har fastat längre. Alltså, för du blir svag. Så dels är det så att ditt kött blir svagt så att anden får lättare. Men det är också så att du blir svag så att du får sämre försvar. Och det är viktigt att förstå båda de två sakerna. Fasta gärna, men bestäm tiden och sök Gud i det och liksom pröva även det du får under den fasta. Mitt kött har två lägen, slapphetsläget och prestationslagiskhetläget, och det tror jag de flestas kött har, de två avarterna, va? Eller ja, köttet är en avart hela det. Så att, men, och då är det ofta så här, när jag fastar, om vi säger att jag ska fasta 5 dagar. Då på dag 3, då slår mitt slapphetskött till och säger så här: men avbryt den här nu. Det står ju en väldigt god semla inne i personalrummet. Och så känner jag så här: men det gör nog ingenting. Det var nog bara jag som tänkte att jag skulle fasta. Det är nog ingenting Gud har lett mig in. Och så hittar jag på alla ursäkter som finns för att bryta det. Och liksom, nu ska jag skita det här. Det är liksom den ena delen. När det gäller den lagiska delen, då blir det för mig så här: när jag kommer fram till dag 5, då börjar mitt kött tala till mig och säga så här istället: du, det räcker inte med 5 dagar. Gud vill att du ska fasta en dag till. Eller 2. Eller 10. Och jag kommer ihåg en gång, nu säger jag inte det här för att skryta, men jag kommer ihåg en gång när jag fastade 35 dagar.
var nästan bara vatten. Det var lite buljong och sånt där också. Och jag kan säga så att de sista 10 dagarna var helt värdelösa. För jag var i köttet på det logiska sättet. Jag liksom förlängde den hela tiden, va? Och jag tänkte aldrig att Gud var nöjd med mig. Och när du är svag så är du ju faktiskt, jag menar, du är ju svag och du blir svag mentalt också. Så att du är mottaglig för attacker. Titta bara på Jesus när han fastar 40 dagar. Det är ju då djävulen kommer. Och liksom. Så min mentor, jag pratade med honom, han sa bara så här: jag hör att du är förvirrad nu. Ta och brer en ordentlig macka. Och så tar du och käkar nu. Och när han sa det, det var som ett befriande ord. Det var som ett profetiskt, alltså det var så här, liksom. Och så gick jag och åt. Och kände att jag blev liksom löst från det där. Va? Och jag tror att det är på det sättet det kan bli lätt. Så jag brukar rekommendera folk att fasta. Be Gud innan och tala om för dig hur länge du ska fasta. Så att du vet det redan innan. Och så skriver du upp det i kalendern. Här bryter jag. Klockan 18.00 den här dagen. Då bryter jag min fasta. För då har liksom köttet, då får det hålla sig till det. Sen kan det ibland vara så, det har jag varit med om också, att man har fastat och tänkt att jag ska fasta så här länge. Och så helt plötsligt så känner jag verkligen i min ande verkligen att Gud säger att nu är det klart. Det du fastar för, det är färdigt. Och då kan jag gå och äta. Även fast det är innan. Men det är en annan typ av bekräftelse än det här när jag hela tiden försöker hitta en ursäkt för att bryta det. Ja, det var lite om fasta också. Nyckel nummer 6. Var omkring den profetiska smörjelsen. Precis, häng med profetiska personer. Och det här är väl framförallt i liksom början av en profetisk utveckling. Om vi kollar i första Samuelsboken 10:10 så står det så här. Vi är alldeles strax färdiga nu. Men första Samuel 10:10. Då står det så här. Det här handlar om Saul, kung Saul. När de kom till Gibea kom en skara profeter mot honom. Då föll Guds ande över honom och han profeterade mitt ibland dem. Alltså när profeterna kom, då kom profetisk ande också över Saul. Och han börjar profetera. Det hände inte bara på det här stället. Det hände faktiskt längre fram när han har vänt sig bort från Gud också. Så börjar han att profetera för han kommer nära några profeter. Och det här har jag faktiskt, jag börjar ju säga det. Att en del av min erfarenhet är faktiskt att när jag är med personer som har en profetisk stark gåva. Så är det som att min profetiska gåva blir skärpt. Så det kan vara en bra del i träningen faktiskt att vara omkring profetisk smörjelse. Det kan skärpa oss i det profetiska. Och där handlar det också om att vi som församling skapar en miljö som är profetisk. Där människor får växa i sina profetiska gåvor. Vilket också då kräver att vi vågar pröva alla profetior och faktiskt vara ärliga med varandra för att vi ska ha en trygghet i att göra det. Men det är nyckel nummer 6. Och nyckel nummer 7, den sista, det är, jag har skrivit, ta steget ut. Alltså du måste ju våga testa. Villighet till lydnad skulle man också kunna kalla det. Alltså vill du växa det profetiska så måste du be för människor. Börja fråga Gud konkret när du ber för människor. Vad vill du säga till den här personen? Vad behöver den här personen? Uppmuntra folk som jag sa förut. Börja uppmuntra. Alltså gå på de här maningarna av uppmuntran och tröst och uppbyggelse till människor. Börja ta steg helt enkelt i det profetiska. Våga göra bort dig. Våga göra fel. Våga misslyckas. Och sen växer det. Därifrån. Och man kan säga så här. Det jag har tänkt om att vara en profetisk församling är nästan samma sak. Jag kan bara snabbt säga så här. Jag tror att vi behöver prioritera Guds närvaro. Jag tror att vi behöver hålla Guds ord som en auktoritet. Jag tror att vi behöver betona att alla kristna är präster åt Gud. Att alla har tänkt att ha en funktion. Jag tror att vi behöver pröva profetia för det leder till trygghet. Det ska vara tydligt att all profetia prövas här. Du kan vara säker av när du får förbön av våra förebedjare. För vi släpper inte bara lös folk som får profetera hur som helst. Utan vi prövar det. Vi tränas i det. Så här. Det ska finnas både frihet och ordning. Första Korintierbrevet 14. När Paulus har talat om tungotal och profetia och allting. Och korrigerat korinterna för att de är alldeles för charismaniacs snarare än charismatics. Så landar han i att det ska finnas frihet för gåvorna, men det måste också finnas ordning. Och de två sakerna går ihop, va? Och sen att ha gemensam fasta och bön skapar en profetisk församling. Och sen faktiskt sista sjunde nyckeln i att vara en profetisk församling. Glöm inte bort evangelisationen.
Det profetiska ska inte bli någonting för inbördes beundran, som vi myser med. Därför att återigen Uppenbarelsen 19 och 10. Jesu vittnesbörd är profetians ande. Om det profetiska ska finnas och det ska vara sunt, så ska det också finnas ett flöde ut. Om vi täpper till flödet ut, då täpper Gud till flödet in. Amen. Tack.